değilim ayo. Aslında o her yedi. Ne yedi lan o su? Aslında o yan. Det är bäst det jag har sett. Vänta, ni måste kolla på den för jag filmar nu. Åh, alltså kolla ansiktet. Alltså, BCC måste... Hallå, har du kört skott? Alltså, vad heter det? Jag landade i det långt där borta. Men har... Jag vet, men alltså, jag sa fel. Har du material?